inte vid Andreas Reseflund. Nu så är vi här i Sri Lanka och ute på elefantjakt. Jag har inte sett några elefanter, men vi har sett kossor, massa kossor. Så fortsättning följer om vi får se några elefanter eller inte. Så häng med på elefantjakt i... Så här omkring så är elefanterna, men inte idag. Så vi ska åka till något annat ställe, förmodligen, pratar de om. Så man får se, det är vilda elefanter vi pratar om nu, så det är ju inte i en... Yes? Inga elefanter här, men lite te har de ju med på allvar, så ja, då vi fortsätter se om vi får se några elefanter då, eller inte, men tack för teet, så ses vi, ja, någonstans så, på det. Så, då har vi fått i oss lite te och kaffe. Ja, ska vi se om vi kan få hitta några elefanter här i Sri Lanka. Nu är jag faktiskt i en stad som heter Panama. Och det är lite som Panama i Centralamerika, för här börjar också djungeln och som man inte kan ta sig igenom. Så här är så också slutet av vägen. Sen så börjar en jättestor nationalpark och en stor djungel. Så det är ju intressant. Det kanske är därför heter Panama här. Men ja, men vi får se om vi får se lite någon elefant. Annars så blir jag ledsen. Jag tror vi såg en på långt håll, sa de, men ja, man vill ju se dem på nära håll också. Så ja, fortsättning följer. Nu så har vi hittat elefanter här, så vi håller på att åka närmare om nu, så är väldigt glada för detta, så häng med, så ska vi få se på elefanter på nära håll. Ja! Där har vi en elefant, där borta. Jag tror inte man ser det på GoPro, när jag har filmat lite med min iPhone, så får vi se om det går. Och ladda upp något på om det blir någon video. Men jag har sett en elefant. Yes! Så, jag tror jag fick ganska bra bilder med min iPhone som jag kommer lägga upp i den här videon också. Precis, ja, innan det här eller efter det här. Någonstans runt det här samtalet jag har med er nu. Så, men här borta har vi en till elefant. Men i och med att man kan inte zooma med GoPro, så ser man ju bara vad man ser. Den är typ där, det är någonstans. Det är typ. Men ja, det är faktiskt första gången jag ser vilda elefanter.
i mitt liv. Man har ju bara sett dem på zoo och på film, såklart. Men det var ju kul. Det var faktiskt kul att jag var lite skeptisk, men det var faktiskt väldigt bra. Lite billigare än att se dem på zoo faktiskt. Det kostar bara 120 kronor, tror jag. Betalade typ 12 dollar eller något. Det är väldigt bra, väldigt prisvärt. Så fick man te också. Sån här riktigt chai-te eller vad det kallas. Men ja, det var bra. Det var väldigt bra. Jag är faktiskt nöjd, väldigt nöjd och väldigt glad. Jag har aldrig varit så entusiastisk mot någon, ett djur i mitt liv som jag för att se en vild elefant. Det är något speciellt med de här elefanterna. Så ja, får se vad som händer resten av kvällen eller dagen. Klockan är typ 6 nu. Så fortsättning följer vad Andreas hittar på här i Sri Lanka. Yeah.